Geometri och ord att kunna. Vi börjar med ordet linje. Och det är ett streck som går så här. Det kallas för linje. En sträcka, det är en linje som går mellan två stycken, till exempel punkt A, punkt B. Och då tar vi en punkt på en gång. En punkt, det är där till exempel två stycken linjer möts. Här har vi en punkt. Och då kallar man det för punkt A och punkt B. Så mellan punkt A och B så går sträckan AB. Ska vi prata lite om figurer. Geometriska figurer. Här har vi en triangel. En triangel har tre hörn. Så här. Och vi kan ha många olika sorters trianglar. Vi kan ha en... till exempel en rätvinklig triangel, en likbent triangel eller en liksidig triangel. Ja, vi fortsätter och går över till de som har fyra hörn. En, två, tre, fyra. Om sidorna i en fyrhörning har lika långa sidor så kallas den för kvadrat. Den här kvadraten, den är sträckad. Den har streck i sig. Vi fortsätter med nästa figur som då har två sidor som är lika långa och två som är lite kortare. Den har fyra hörn och den kallas för rektangel. Den här rektangeln är färgad med röd färg. Vi fortsätter och här har vi en kvadrat som har lutat på sig. Den kallas för romb och romben är skuggad. Den har fortfarande fyra hörn. Vi fortsätter och där hittar vi ett parallellogram. Och parallellogrammen är en rektangel som lutar helt enkelt. Vi har två lite längre sidor och två kortare. Men ingen vinkel är 90 grader utan den lutar så här. Sen har vi då en cirkel längst ner till vänster nere. Sen kan man då nämna att vi har många andra geometriska figurer. Och då säger man att de heter beroende på hur många hörn man har. Den här har sex hörn. Alltså så kommer den heta en sexhörning. Så här. Och jag tror att den heter hexagon då. Och så kan man ju fortsätta och rita fler sådana figurer. Men det gör vi en annan gång.